Ja, det vi gör här idag är att vi reser vårt första hus av Fagerdala EPS-system som är ett helt nytt sätt att bygga småhus på i Sverige. Vi bygger med Fagerdala EPS-system som är baserat då på EPS-cement som jag tog fram 1999 och fick ett världspatent på 2003. Sen har vi vidareutvecklat det här, men basen i det är EPS, cellplast och cement. Fördelen med Fagerdala EPS-system för byggföretagen och husföretagen är att det går så otroligt snabbt att bygga husen. I vanliga fall tar det 1,5 år det här, för att färdigställa ett hus från projektering. Det här tar det 12 veckor och vi är färdiga. Och det minimerar risken för byggföretag att drabbas av förseningar i byggnation och viten och så. Och för husleverantörerna som använder sig av vårt system så innebär det också en trygghet. Man får inte skadefall då, med fukt- och mögelproblem och så. För familjen innebär det lägre driftkostnader eftersom hela systemet är genomtänkt med fönster som är lågenergifönster och hela bra frånluftsvärmepump och så som gör att vi får extremt låga energiåtgångstal. Och dessutom i och med att huset är putsat så behöver man ju inte måla om det efter 10 år eller 20 år. Det här, vi pratar om 50, 60, 70 år innan man behöver göra någonting åt fasaden. Systemet eller huset är otroligt effektivt att hålla fukt och mögel borta. På grund av att vi bygger stenhus som är oorganiskt och som andas. Och då kan fukten transporteras ut genom väggen men det kan inte komma in. Och så länge fukt kan transporteras fritt så får man inga fukt och mögelproblem. Det som är mest fantastiskt med Fagerdala EPS-system är att det är ett homogent byggsystem. Du har allt i ett, konstruktionen och värmeisoleringen. Du har ett hus som andas för en god miljö. Nackdelar, ja. Nu är det jag som har varit med och tagit fram det här systemet. Och nackdelen är, vad vi kan se, det är att det inte finns några nackdelar. Och det är det som är så fantastiskt med det här systemet. Vi hittar inga nackdelar.